Ohoj alla landkrabbor och darra i knävecken, för här har ni kapten Kidd, fruktad på de sju haven och i alla fyra väderstreckena. Hit med örat så ska jag berätta en hemlighet för er. Någonstans på Sjörövarön har jag grävt ner en sagolik skatt. Ingen vet var, men jag har ritat en karta. Lägg beslag på den så hittar du skatten. Men akta dig. En massa blodtörstiga banditer och samvetslösa skurkar är också på jakt efter rikedomarna. Spelet om Kapten Kidds skatt kan börja! Sjörövarön från Algap.